Hallå! Det här var Davan på 90GQ Create. Och nu ska vi öppna dagens första Dr. Pepper. Åh, det är en härlig natt här. En härlig natt på 90GQ Create. Fiskarna hoppar på land. Järntillverkningen är i full gång. Nice! Mobsen attackerar. Men framförallt så idag så ska vi lämna presenter till övriga spelare på servern. I alla fall de som jag har waypoint till. Vi har Eklundan, vi har Ostasia, Ville Olof och Magic Cookie här uppe. Vi kan väl nästan sätta dem här och göra dem samma färg, va? Kan man inte göra det? Oh, här. Vi gör alla till guld för att alla är lika värda. Och alla är ni mina små guldkorn i tillvaron. Så, nu när vi har alla guld så vet vi exakt vart alla är. Och vad vill de här ha för presenter då? Vill de ha choklad? Som man rapar av? Eller vill de ha något annat i min lilla låda? Jag har ju faktiskt en diamant här. Vi kan lämna en diamant till någon. Vi tar med skyltar också. Vi har faktiskt en backpack här. Är den tom eller? Ja, det har den. Vi kan lämna en backpack till någon. Vi kan lämna flying fish till några också. Vi kan ge fiskfötter. Det är den bästa gåvan som någon någonsin kan ge. Sådana här flying fish boots. Det ska vi lämna. Alla kan få flying fish boots kanske. Så, 4 stycken flying fish boots. Det kan vi faktiskt ta tillbaka med en diamant. Men någon kan väl få min backpack. Jag funderar på om det ska vara Magic Cookie. Som är vilket svärd av dig, Magic Cookie. All right. Då behöver vi kister också och lägga den här skiten i. 1, 2, 3, 4 kister. Så, nu är vi nog redo att sticka ut snart. Eftersom... Nej, jag måste ha Casa Sign också. Så, det blir bra. Var ska vi ta först då? Ska vi gå upp till Magic Cookie först och främst kanske? Eftersom det är längst bort och sen har jag alla andra här. Och det här är ju den jobbigaste att ta sig till egentligen. Så vi kan bara göra så här. Och då går det jättesnabbt. Eller ja. Skulle vi egentligen gå snabbare med båt kanske? Jag vet inte. Och vad skådar mitt norra öga här uppe? En jäkla nederportal rätt upp i luften. Den vill vi komma till någon gång. Och på vägen, ja. Vem vet, vi kanske hittar lite vänner. Troligtvis inte. Men vi kanske hittar någonting coolt att titta på. Här är finska flaggan till exempel. Vem är det som bor här då? Man vet aldrig. Det kanske står i fri om man tittar på finska rikets tåg. God damn vad alla bygger. Så det är dit jag ska. Det är fan bara 750 meter kvar nu. En tiger? Nej. Nej, tack, det är bra. Eller kan jag plocka med tigern? Är du arg, lilla tigern? Du ligger och sover nu. Kan jag plocka upp dig? Oh, jag har en tiger. Okej, vi lämnar en tiger till... till någon jävlar! Snurrar! Jag kan släppa lös tigern här kanske. Du är snäll, eller? Jag tror det. Oh jävlar! Du var inte snäll. Oh jävlar vad du var dum i huvudet. Oh nej, oh nej, oh nej, oh nej. Ha, ha, du... Ah, nej! Ah! Oh gud! Jag biter av en tiger. Och vi kanske kan åka hem med båten jättefort. Så här. Som jag gjorde sist. Det här är ju asmidigt. 44 sekunder på mig att ta mig så långt hem jag kan. Jäkla tiger, jäkel. Jag ska alltid råka ut för sånt här. Vi kan dö här då. Vi hoppar 3 gånger. Så dör vi. Okej, nu ska vi bara lite reda på vart. Där, 1300 block. Ja, men det är inte så farligt. Den tigern. Finns det bara en? Finns det ingen? Det finns en speciell. Oj då. Hur speciell? Den har fått många offer. Den var fortfarande hungrig i alla fall. Nu kommer ingen hitta den längre. Jag tror inte det var den tigern ändå. Hoppas att det var... Jag hade en bor hos Marre. Jaha. Nej, det här var inte hos honom. Så Marre kan nog vara lugn. Hoppas jag inte dödade hans vän. Nej, hörde du? Skjut med pil rakt i handen, ser ni? Åh, jävlar. Han är ju supersnabb ju. Oh my god. Det där vill man inte bråka med. Precis, här kan du inte skjuta mig. Här kan jag till och med mörda dig, tror jag. Aj! Nej, nej! Allt vill döda mig i den här världen. Oh, oh, oh. Vi kanske kan mörda lite fisk och äta upp dem. Och få lite kraft. Kom hit, fisken! Så. Och äta upp den. Och så kan vi springa lite. Åh, nice! Åh, nu kan vi hinna bort från den. Åh! Ett fält med potatis! Det är ju min lyckodag. Aj, det var rutten potatis jag åt. Nej då. Allt jag ville var att lämna presenter till folk.
Och vad får jag för det? Bara skit. Kolla en känguru. Gud vad mycket får du hade. Får man ha så här mycket får på en server? De får inte ens plats här så många de är. Vigge 24, är du det? Är det en flaskhals för en server tror jag. Okej, ska vi se. Så, nej. Jag tar sönder den där, så är det. Så. Åh, oh, nice. Du kan äta. Och mina grejer är kvar. Här är min backpack. Så, och alla grejer ligger kvar där. Det är fantastiskt bra. Räds icke! Du ska få dina fiskfötter så att du kan flyga på vattnet precis som jag. För jag vet att när du blir stor så ska du bli precis som jag. Titta! Här bor han ju! Magic Cookie! Åh nej. Åh nej! Sorry! Du kommer spränga upp ditt hus! Ah! Nej, bara skoja. Det sprängs inte på den servern. Möjlighet att sova. Åh jävlar! Gotcha! Ja, bra! Kan det bli... Åh, tack för idag! Och så kan... kan alla brinna! I helvetet! Grymt! Tack! Du räddade mitt liv! Det verkar som att den här spelaren bygger någon typ av tågstation här. Men vi sätter den här. Och så lägger vi in fiskfötter. Och lite guldgrejer. Gör så här. Så fattar han att det är röstningen ska ha på sig. Tack för svärdet tidigare. Här är ett par... fiskfötter. Så nu ska vi till Ville Olof. Och då undrar jag precis, här finns det faktiskt en netherportal. Och den kanske borde leda till andra portaler. Okej, vi skuttar in här och ser vart vi kommer. Ja. Det känns som att folk i alla fall har varit här. Så det är nog inte så farligt. Är det här en fortress? Nej, det här har varit en spawner tror jag. 100 block bort. Kan ju faktiskt funka. Här är det ju! Inte hem! Oh my god, det var faktiskt värt att gå där. Hohoho, coolt! All right, första är ju då det här vet som är här borta. Ett högt torn. Betyder på att, haha, någon bor här. What the hell, det är ju ett Parishjul här. Funkar det här? Whoop! Kan man åka i den här? Det är ju create-grejer. Här är en spak. Om jag drar den här kommer den här börja röra sig då. Oh my god! Det här är ganska coolt faktiskt! Oh, man är ganska högt upp nu. Nu är jag högst upp i toppen. Sen gäller det bara att försöka ta sig av den här också. Hur nu ska gå till att göra det. Så kanske. Okej, vi trycker av den. Nice! Ur funktionen, den funkar ju jättebra! Bra som helst! Ja, jättetrevlig liten by de har gjort här. Scen... fall och dö? Paris, fall och dö? Jaha, vänta nu. Är det en sån här uppskjutet? Fall och dö kö. Okej, jag går in här. Det här har gjort ett nöjesfält här. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hur sätter man igång den här då? Ändras personal. Okej, så man trycker på knappen här. Oh. Då åker den upp. Kommer den släppas ner sen då? Den är ju hur högt som helst nu. Så man står här och får den i huvudet och dör man säkert. Jag tror att den fastnar där uppe. Kan man trycka en gång till kanske för att få ner den? Oh. Jag tror jag har förstört din uppfinning här. Sorry att jag kom och... Yes. Jag läste i skylten men jag brydde mig inte om den. Ville Olof, förlåt mig. Du ska få... ska få ett par fiskskor av mig här. Kan lämna den vid Parishjulet som jag i alla fall tyckte om. Nej, vi kan lämna den vid den här och be om ursäkt att jag förstörde den. Så, fiskfötter. Förlåt att jag kanske förstörde. Nej, den är nere nu. Det är ju bara jättekonstigt. Okej, okay. Ja men här, då är det ingen fara. Jättekul nöjesfält. Jag hade riktigt trevligt. Här. Ta ett par fiskfötter. Oj, jag har glömt att säga vem det här är ifrån på det förra stället. Kanske borde göra det här då. Ufot. Men det får faktiskt vara nog för idag. Vi har ju två stycken ställen till att gå till. Ostasia och Ekluddans lilla plats. Vi får ta det vid sen tillfälle. Men nu känner jag att nu räcker det med äventyr för idag. Tack så mycket för att ni kikat. Tumma gärna upp videon ifall ni gillar den. Och lämna en prenumeration om ni gillar det jag gör. Så ses vi imorgon i något helt annat. Hej då!